andra bomben du sen så tar jag min. En AWP, alltså allvarligt så close. Minus 54, min warehouse, nice. Dörr. Men det är AWP. Oh, headshot den. Max 2 där. Ah, han är sajt. Bak, längst in på sajt. En bakom. Maggan bakom. En hög också. Höga sista kanske. Kan vara som helst. Det är säck. Kommer den be mig. Snyggt. Nice clutch, Anders. Snyggt. Bra info, boys.